Smart lantbruk, bättre lönsamhet. Det kan bli verklighet med vår nya 6R-traktor. Ladda enkelt en tilldelningskarta som du har skapat ihop med en partner. Välj maskin, redskap och förare. Skicka sedan arbetsordern till Gen 4-monitorn i din 6R-traktor. När föraren korsar fältgränsen behövs bara ett klick för att köra igång med arbetet. Med One Click Go Auto Setup överförs inställningarna till såmaskinen via Isobus. Nödvändiga justeringar för såmaskinen sköts helt automatiskt. Med sektionskontroll slås sektioner automatiskt till och från vid sådd. Och vid gödseltillämpning och genom att man undviker att så eller gödsla dubbelt gör man betydande besparingar under sådden. Med den integrerade Gen 4-monitorn i traktorhytten möjliggörs både sektionskontroll och variabel mängdreglering. Med variabel mängdreglering anpassas tillämpningarna för både sådd och gödsling baserat på behovet som beskrivs av respektive tilldelningskarta. 6R-traktorerna är standardutrustade med grundläggande funktioner för platsspecifikt lantbruk i form av JD-Link, Operation Center och One Click Go Auto Setup. De är också AutoTrack förberedda. På så sätt kan du övervaka hur arbetet fortskrider i realtid. Du vet när jobbet är slutfört och kan omedelbart upptäcka eventuella avvikelser mellan planerade och faktiska tillämpningar. Alla data överförs trådlöst från maskinen till Operations Center i realtid via JD-Link för dokumentation och finns också tillgängliga i realtid på valfri enhet.